Tjena, tjena, det här är Mr. OnePie med uppdatering ISPOP och PCM på svenska. Jag har fortfarande säga C++. Usch, illa. Länge sedan på den här serien. Men i det här klippet så ska vi ha någonting busenkelt. Och det är inga större konstigheter, annat än att vi ska komma åt metoder som finns innanför vår parent-klass. Och det här kanske bara låter konstigt, men vi kör igång och kollar lite på det stegvis, för det är busenkelt egentligen. Så det börjar som heter pappa, varför inte? Allting så mycket enklare. Skapar en som heter public function do me. Och sen äckar vi ut vad som helst. Lägger till en break row också, men vi har aldrig om vi ska skriva någonting mer. Det räcker gott och väl. Behöver inte göra någon Rambo-style och bara fylla upp den här racken hur mycket som helst. Den funkar med en metod. Så att vi hoppar över till Hero och vi skapar en klass som då ska ärva ut av pappa. Så extends, pappa. Jag har redan min require uppe som ni säkert riktigt ser. Och vi kan köra en public function, vad heter den nu? Den heter dummy. Äckar ut något annat. Så återigen, man vet aldrig. Det känns, jag tror inte jag kommer behöva ha de här break row, men varje gång jag tänkt så har jag alltid behövt ha dem, så nu är jag lite paranoid. Men väldigt enkelt, vi kan det här med subtype polymorphism i form av att vi har skrivit över nu den metoden. Så att varje gång vi anropar do me så kommer vi att ta och utföra funktioner som finns i barn för att ett barnobjekt vi har. Har vi ett pappobjekt så självklart då har inte klassen barn någonting med saken att göra. Det är som att pappa inte ärver utav barnet, utan det är barn som ärver utav pappa. Vi skapar en tim som är lika med new, fuckerstavat, new barn heter det. Och sen kör vi bara igång med tim och do me. Och som sagt, inga större konstigheter, vi kör igenom internetläsaren. Den här gången faktiskt är VAM startad i förväg. Inte för att det hjälpte mig speciellt mycket, får jag inte ut någonting för. Men det är tomt därför. Det är lite så småbuggat, men okej. Okay. Localhost. Hero.pop. Sådär då. Jag vet inte varför det hände för överhuvudtaget. Det som hände var att jag öppnade internetläsaren, men själva domänen eller adressen, sökvägen, stämde inte i sökfältet. Därför inte någonting hände. Men vi ser att det fick ut något annat. Inga konstigheter där överhuvudtaget. Men vad händer om jag då vill komma åt metoden som heter DoMe i pappaklassen istället? Ah, funky. Det är förstås enkelt. Allt vi använder det är speciella kodordet parent. Och sen scope-operatören, vilket då är kolon, kolon. Och sen namnet på den metoden. Så jag säger till, återigen, det här är scope-operatören. Berätta för POP vilket scope han ska gå in för att hitta. Det står till höger om den operatören, vilket då är doMe. Och till vänster skriver då vilket, eller sagt, vart han skulle leta, vilket då är parent. Och parent är ett sätt för att peka ut den klassen vi ärver utav. Och i vårt fall så är vi barn utav pappa, så att POP hoppar in i pappaklassen och utför då metoden som är deklarerad här innanför med passande instruktioner. Så vi kör det här, får ut något annat och vad som helst. Vi kan använda våran parent för att komma åt vilka som helst. Vi kan ta oss upp med en konstruktör. Försöker vi lika gärna ta på en gång. Public. Sådär, function. Två understreck. Construct. Vi ska snart börja kolla på de här magiska metoderna, så det är lika bra att vi gör det här. Äckar ut pappa Björn. Se vart det har bett här. Break row. Sådär. Och nu kan jag använda mig utav... kan jag gå igenom det här. Vi ser att vi utför pappa Björn, något annat och vad som helst. Så vi ser att även fast jag inte gjort något anrop till parent-konstruktören eller det att jag har skapat objekt utav pappa Björn, så utfördes då den konstruktören. Och det är som att vi ärver utav pappa Björn till barn. Så att varje gång vi utför ett objekt utav barnklassen och vi inte har en konstruktör här innanför, så kommer du att ärva den som finns i pappa Björn. Så det var därför den utfördes. Så att texten pappa Björn utfördes konstigt nog. Det kommer att vara ganska dum text att skriva in där. Men den utfördes när vi skapade ett nytt objekt utav barn. Vi ärvde hans konstruktör rakt ner till oss.
Så att det är inga större funky business där. Men vi kan också då ta och använda våran parent som sagt tidigare och utföra konstruktören. Precis som vilken annan metod som helst. Så nu kommer vi utföra den två gånger. Så det borde bli pappabjörn, något annat och sen pappabjörn igen. Vilket är exakt det resultat vi ser här. Men om man däremot skulle ta och skriva över konstruktören i... Eller skulle lägga till en konstruktör till barn här. Parent, typ i alla fall. Det är klippet handlar om. Understreck, construct. Och sen äcka ut... kiddo. Så vi tar och kör här exemplet. För er som håller på med POP enbart tycker jag kanske inte något så större konstigheter. Men för er som håller på med andra programmeringsspråk som exempelvis C++ som jag tycker är så kul och nästan säger i början av de här klippen. Kanske kommer tycka det är lite konstigt. Så jag ska bara förklara hur det här funkar. Det är att exempelvis i C++ när man ärver ut av någonting, i vårt fall ärver ut av pappa, så kommer först och främst konstruktören till pappaklassen att utföras. Sen kommer konstruktören utav barnklassen att utföras. Nu ser man skapar ett nytt objekt utav barn. Men sån hierarki finns det inte i POP. Utan vi måste bokstavligt talat säga till allting som ska utföras. Samt att vi kan då ärva konstruktören. Så i det här fallet ser vi att jag kan ta bort det anropet. Jag har en metod innanför barnklassen och en konstruktör. Och när jag skapar ett nytt objekt utav barnklassen, inga konstigheter, vi kommer utföra konstruktören och sen kommer du utföra anropet till den metoden eftersom att den finns med där. Om jag däremot inte har med en konstruktör i min barnklass, men däremot så finns det en konstruktör i klassen jag ärver utav, i mitt fall pappa, vilket det gör, den är här, så kommer vi att ärva den rackan och vi kommer att utföra instruktionerna som finns i konstruktören till pappaklassen. Jag vet, det kan vara lite förvirrande, det gick lite väl snabbt, men kolla på klippet en gång till ifall du behöver det, så kör vi vidare helt enkelt. Det ska inte vara allt för överdrivet komplicerat. Själva klippet var egentligen busenkelt. Det handlade om parent, vilket är speciellt kodord, ungefär som this och self som vi kollade på tidigare i den här serien. I form av att vi kan berätta för POP att han ska inte kolla efter koderna innanför den här klassen, utan han ska kolla innanför då den klassen vi ärver av, vilket i mitt fall då är en klass som heter pappa. Men för det här klippet så tar jag sig tack och hej. Jag hoppas att du kommer prenumerera på min kanal ifall du gillar det jag gör, så syns vi i nästa klipp.